Nu kan du hålla flabben eller? Nej, jag håller inte. Jag vill lämna servern, fan! Fy fan Jansson, vad du är arg. Hur fan ska man få upp vapen till du blir nöjd alltså? Jag har spelat med Tilly i 15 år, det händer ingenting. Alltså, utvecklingen är noll. Snarra ni ut då alltså! Skjuter du på han eller? Jag gillar det, bara sälja han. Till alltså. Train! Nu ska det bli stökigt alltså. Nej, tåg, tåg. Åka tåg, åka tåg. Jag spelar Rosengård. Jag kör en rälig tåg. Åka tåg, åka tåg. Åka tåg, åka tåg. Han har ett pågatåg. Det är ett lila tåg. Pågatåg, pågatåg. Jag sitter och... Han har ett lila tåg. Som är ett pågatåg. Pågatåg. Men har han rökat klart nu då? Jag rökar så länge jag tycker det är gott. Hur håller vi honom så vi har koll på det? Jag håller Ivy. Snyggt. Jag kan ta B-site. Snyggt! I can go city link. If you go and leg die. Jag kan ta ut det med tyckan. Ut det, Mosafer! Vill du att han bespannar dig, man målar alltid T-link. Japp, jag har ingen mål, jag har bara en decoy nu. Är det tjat om dessa jävla målusarna igen? Men jag defar så täcker du mig. Hej. Det gör ni faktiskt jävligt bra. Whoa, go and lay down. Det gör du. Oh, go and leg you. Lite var jag. Go and go sätta, and sätta, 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 sätta. Go and leg you. Han ligger ut till dig. Satt ut. Ja, glöm inte det jag sa till dig. Vad sa jag? Ja, men så det först, du menar alltså det första jag ska köpa din mollo. Så, nu är jag 3000 kvar. Nu går ut med det här. Ja, det är dollar ju. Just det, det är dollar. Du ska komma vapen också. Du vet om att det är värt, ja, men just det. Du vet om att det är värt typ 10 gånger mer. En höga. Aj, fan vad dålig studs där. Mollo. Bomb ligger. Låga. I scout är det high. Nej men alltså. Yay! Vad säger ni? Vad håller du nu? Jag är inne i T-Link. Inne i T-Link? Det är du inte alls. Men jag håller... Vad håller du då? Jävla. Aj. Marley, vad håller du på? Jävel. Jag la mig. Oj, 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 oj! Bra löst, bra löst. Lady, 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 down. Jag gillar den alltså. Ja, det är riktigt bra alltså. Jävlar vilket... Fan vilket gung det blir. Jag ska ringa Agon sen på ståplats idag. Ben drar igång med megafonen. Man känner att läktaren gungar alltså. Fan, det är ju från mig det där, gå och lägg dig. Ska du ta cred för den nu? Ja. Då skulle du sno den. Det var det fräckaste. Bort alla vi andra tåget. Pinky. Kolla. Marley, kolla! Vill döda den? Oh, Pinky Musafir! Oh, Pinky, Pinky, Pinky Musafir! Vad händer där? Att inte du får mig hippie på sjuk, alltså. Du kunde gå runt med dem där vid automaten. Ett är Trump! Två är Trump! Tre är Trump! Pengar kommer så små ni upp! Slut! På konto! Mitt konto är inte slut, jag vet inte. Jag splashar inte. Det vet jag. Han är inte ärlig för fan! Men jag dödar ju för fan. Ja, vad fan! Ja, jag vet inte, det är fan. Jag känner inte ens jävla fan. Så jävla arg. Oh, fan. Olof är till. Tisdag till vänster. Olof, Olof. Olof, snöbri! Fan, vad bra. Danny, kan du droppa till mig? No. Pinky. Tack. Ja, du har fått. Hur var vi med trade, va? Okej, tog, okej, tog. Hur fan här. Jag gör 29 in 6? Lite bombtåg, det såg jag typ. Hur var bomben? Kontrollerad spray. Ja, den släpper man inte. Den håller man, va? Ja, det är på sajt alltså.
En nära. Jag vill springa runt här. Elskåp, Danny. Gå mot pop. Poppe. Bomben ligger bakom tågen till höger. Ja, nu gjorde det. Så. Ja, jag ska önska main carry. Slask. Oh, då tittar han upp. Ja, det är så fan! Minus 52 på han i T-länk. Åh, oh, jävlar vad jag beredd. En i Olof. Åh, oh, ja, yeah, det var han. En gris. Oh, då visste jag var där. Oho, du. Oho, du. Helvete. 76, där är inne på Jamme. Janne Andersson. Oh, Janne, Janne. Janne, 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 Janne. En höga är död. Nej men alltså folk är ju så jävla bondnobs! Oj. Bondnobs också. Aj vad fuck, 66 är 3. Två stycken T-span. CT-span uppåt. Är det stängt man nu? Uff. Vad sista? Annie har jag. Ja, var han. Pink Eye, den mjukat den ena. Pink Eye. Borde byta namn till Pink Eye Musafer. Ja, du vill jag kan. Jag kan inte, du vill man. Har ni M4 där bakom? Du vill. Ja. Nej! Nu sprang han B. Tid med det, eller jo, det kanske han är. Stor kuken. Nej, jag tror på dig. Nej! Oh! 94! Nej, synd. Ah, jävla kuk. Han är här precis bakom lådan. Ja. Ska vi ta han ihop, Attila? Går du fram nu? Ah, vilket jävla fusk! Jag skulle precis skoja med Tyllebom, men så sitter han där. Sjätte sinnet. Ja, verkligen, men man kan räkna ut ett och annat, va? Man spelar till oss. Almanackor. Ja, vad gör vi, Tyllebom? Alla ut, gör den bara. Poppa och flasha och grejer. Jajamän. Vi flashar utan flash, okej. Okay. Vi löser att vi flashar då. Det var ärligt. Hoppen. Connector kommer nu. Men, det, jag missar alla skott där. Dålig gäng. Vad jobbar Danny? Oj! Jävlar vad du klarar inte av det hela höger. Oj! Tåget på honom. Är du smackar på Pinky? Knivandan. De har ju dubbelt HP när jag spelar. Herregud, vad fan var det? Och så har du 7 frandor. Gud, alla 7 den rundan. Ja. Ja, 6 tror jag i alla fall. Vad är det för en båt? Jag hade varit en båt. Nej, ute till länge. Ja, det är Stista har 12 HP. Deffar. Han deffar. Ja, oh, fan men ni är duktiga. Tim, ska du smoka... Var är den stuprörssmoken? Var lägger den sig? Du kan lägga den här, jag ska visa dig så du kan du den sen. Den är skitlätt alltså. Du kan bara men låt den kasta den. Kasta inte du den. Men jag har inga smokes. Nej, jag ska inte göra det. Vi kör smoke nästa runda då. Kom här, spring bara rätt in handen när du springer. Stanna här, kanten. Ja. Och så bara siktar du upp det. Nej, stuprör, okej. Okay. Nej, men det här går snabbare. Okej. Okay. Mitt, om du tänker att det är en triangel som skapas där, som är mitt i den. Ja. Så du menar? Ja, kolla. Ja. Där. Du landgår där. En som pushar här. Ja. Jag minns det, Jansson. Lita på mig. Triangeln. Bort är hem mot triangeln. Där sitter den. Kör du nu då? Kör vi då. Oj, jäklar. Tjuff längst bak mot Ali. Nej, jag ser ingen. Jag var minna i det där. Close, vi älskar honom. Ja, men då ska du ändå... Tryck, som vi kan.
Church heter jag. Pinky! Nej men Jansson. Vad händer? Ja men du springer ju in i alla sikten. Nära. What the fuck? Oh! Om jag orsakar mer lagskada kommer du bli utkastad. Aj. Det var många runder kvar. What the fuck? Jag går där, Han deffar i smoken. Eller i nejden. Så ja. Fan vad fint vi gör det där då. Det är när vi samlar. Nej. Ja men snälla! Ass kommer från Popovich. Han kommer bakom dig. Vad vann? Fick en cykelvinkel jag höll där. Han blev fotograferad. Säkte du var en skåning där till? Ja du, han har bra skånska. Det är som ett talfel. Han svalde tungan. Cykelvinkel! Kan jag smaka? Men det var inte helt hundra alltså. Jag smakar inte nu alltså. Nej jag vet, men förra gången du gjorde det. Här har jag en grej, jag går ut pop. Jag ska göra det. Jag går ut jag direkt. Ja, snabbare, kom igen. Ja, vänta, chilla. Kom igen. Jalla. Vad stressigt det är då? Ja, det är jävligt verkligen stressigt. Det måste gå fort nu. Jansson, vad ska du han bort? Han är hungrig. Eller? Ja, jag äter ut den. Den är fin, den smoken där. Så ja, nu är det grejer på den. Akta poppen. Han kommer till. Fan vad de är bakom. Men vad fan. Aj. Killar han i. Ah. Fan, det är en riktigt stressad match detta, så jag blir fan helt jävla står en upp i halsen nu alltså. Ska vi Nu lugnar vi ner oss. Kalma. Kalma ragazzi, kalma. Vi kan ju vänta till en gren pushar bort sig. Faktiskt. Fan, jag är uppe i varv, jag är armfodd för fan. Och uppe vid B där, bakom. Han går över oss här nu. Jopp, slöka till med den. Oh jävlar, han var fan i T-main. Fan kom han ifrån? Han är uppe, Tower Pettersson! Axelhackbar. Fan. Kom till, vi går B, han är här. Säg inte längre, gå och planta. Nej men, alltså du ljuger ju bara. Jag trodde faktiskt jag såg han. Ja, det var faktiskt skönt. Jag blev för fan helt slut nu. Är det overpass då? Oh my god, jag rankar upp. Nej. Nu är det bara en bakom. Nu får jag panik. Grattis. Tack. Gilla, prenumerera. Nice. Hej då. Ha det fett. Hej. Glöm inte ligga ner. Hej.